Hejsan, Tobbe här. Titta lite grann på Standard & Poor 500. Så ser vi att... nu ska jag bara se att den är på. Jag vet inte vad det var för streck. Men i alla fall. Det vi kan se var att vi igår inledningsvis fick en nedgång. Ner här till den här nivån 1240. Och sen kom köparna tillbaka så vi fick till en kraftfull stängning på kring 1260-1261. Det vi kan se är att de sista tre dagarna så har den här nivån 1260-1263 utgjort ett viktigt vändningsområde. Och det är ganska nära 200 dagars medelvärde också. Och vi har ju en zon här nu då mellan 1293 kan vi säga, 1292, upp till 1300 där då, och ner till 1220, 1215 här nere någonstans då. Här emellan har vi en zon som vi måste ta oss igenom innan vi kan ha någon uppfattning om den fortsatta riktningen då. I den positiva vågskålen är att vi fortfarande håller oss ovanför 20 dagars medelvärde och att både 50 och 20 dagars medelvärde pekar uppåt, det är ju positivt. Å andra sidan så har vi ju en fallande motståndslinje här då som ser ut att vara svårpasserad då. Så att vi har ju fick ett kraftigt nedställ när vi testade av den här linjen senast och nu är vi på väg upp mot den nivån igen då. Kan hända att vi får en vändning redan här. Men just nu är det väldigt svårbedömt och det ser vi också på MACD som pekar rakt åt sidan och indikerar egentligen ingenting för tillfället. Så att det gäller att dansa nära nödutgången och göra det med väldigt små steg eftersom vändningen kan bli brutal när de här olika motstånds- och stödnivåerna närmar sig då. Men som sagt, här emellan är det svårt att ha någon uppfattning om riktningen då. Trenden pekar ju neråt. Det mesta indikerar ju att vi ska ner, men å andra sidan tas de här nivåerna ut då, så stärks ju sentimentet och då kommer ju köparna strömma till. Så att då spelar det ingen roll om trenden vänder neråt, då kommer det förmodligen att peka uppåt om ett litet tag då. Det var Standard & Poor. Om vi då istället tittar på OMX istället då, så ser vi ju här att vi befinner oss i en nivå här mellan 9.40 där vi fick en botten i förra veckan och vi har här uppe mellan 9.93 och upp till 1000 har vi en nivå som också är rätt viktig att bevaka. Vi fick ju en stjärnformation här uppe och den signalerar ju, om vi tar ut hälften av den här långa gröna kursstapeln då, så signalerar ju den att vi är på gränsen och utmanar den nu då. Så får vi en signal om en vändning neråt. Å andra sidan, så länge indexet stänger ovanför 20 dagars medelvärde så anser jag att det kortare sentimentet är fortfarande positivt. Men som sagt, vi ser att det utmanar det här nu då. Det är svårbedömt. Vi ser att stängningen skedde på den här kritiska 9.70-nivån då. Under det så försvagas ju sentimentet ovanför det, vill jag påstå att sentimentet blir positivare. Men så länge vi skvalpar inom den här nivån som vi har fått markera nu sista veckan då, så är det väldigt svårbedömt. Jag tror att den här stjärnformationen och ett svagt fallande momentum som vi har nu då, jag tror att det kommer leda till att vi får en sättning här. Hur stor den sen blir, om den nöjer sig med att falla ner till den här nivån 9.40 eller om vi ska längre ner då. Det finns ju gott om stödnivåer här längre ner. Det låter jag vara osagt. Jag tror däremot inte att upprekylen är färdig här vid 1037 som vi hade då för några veckor sedan. Utan jag tror att vi ska ytterligare upp mot 1050, kanske till och med upp mot 1100 som jag pratat om tidigare, innan vi sen åter ska ner igen. Så det här ser en som en uppladdningsfas i den långa nedtrenden som faktiskt gäller för tillfället då. Så inför dagen så tror jag att det här kommer ta över, även om vi kanske får en kortare, för det var ganska översålt, speciellt i förhållande till övriga index i Europa då. Så jag kan tänka mig att vi får kanske en kortare uppstuds här då, upp mot 9.80 eller någonting sånt där då inledningsvis. Jag vet inte riktigt, 9.70, 9.80.
Men sen tror jag nog att det kommer peta på neråt. Och det ska bli intressant att se om vi får en stängning under 20 dagars medelvärde. Om vi tittar på vad som händer idag. Och det gör jag då med nyhetsbyrån direkt. Som är den bästa nyhetsbyrån tycker jag. Men i alla fall så ser vi här att Loomis och SAS kommer med rapporter. Kan bli intressant att bevaka. Kommer om en halvtimme ungefär. Sen har vi Toyota som precis har kommit med en rapport som var betydligt sämre än väntat. Den var ungefär 20% sämre än väntat. Och det är ju intressant att se vilka aktier som då är relaterade till bilsidan. Som ju är en bra konjunkturindikator då, vilka som kan tänkas. Vi ska titta på dem en liten stund. Vi ser att Volvo har kapitalmarknadsdag idag och då tycker jag att man ska undvika den aktien definitivt. Och även Scania ska man kanske ta lite försiktigt med. Även om man nu naturligtvis försöker påskina att allting är bra och inga problem. Senare idag så har vi konfidensindikator för småföretag i USA och veckoindex detaljhandelsförsäljningen som är intressant. Ekofin och sen så kommer det månadsrapport ser jag senare ikväll då, men det är efter Stockholmsbörsens stängning. Det var det som hände på nyhetssidan. Om vi då tittar vad kan vi hitta för någon aktie som kan vara intressant då, i och med att vi har fått den här dåliga rapporten från Toyota. Vi ska också se hur det påverkar Asien. Om vi går in här och kollar och ser hur Japan går då, så ser vi att Nikkei faller och faller. Ja, vi ser att den nedgången har tilltagit tillsammans med rapporten från Toyota kom. Små rörelser generellt sett i Asien. Ingenting att hänga upp sig på. Vi ser att i Australien så har vi en uppgång på knappt 0,5%. Dollarn stiger något med det marginellt. Om vi då tar en titt på Autoliv som kan vara intressant. Så ser vi att Autoliv har konsoliderat här först i den här från augusti fram till oktober. Så ser vi att vi hade en triangelliknande konsolidering och sen så bröt den ut från den. Det blev inget riktigt utbrott utan vi gick upp i en ny jämviktspendling här då. Med den här fallande motståndslinjen på ovansidan och på nedansidan så ligger det kring 350 kronor motstånd. Men vi ser nu att vi har kommit in i ett extremare lågvolaläge då. Och på ovansidan har vi fortfarande den här då och sen möter FIB-nivån 61,8 upp över 381 kronor. Ett utbrott över den här nivån, antingen 382 eller här uppe då vid 386, ger ju signaler om en uppgång mot i första hand den här FIB-nivån vid 405 kronor och sen därefter upp mot 428-430. Men den här nivån, eller fallande motståndslinjen, har ju hållit vid flera tillfällen här nu. Så vi ska upp mot den här och sen falla ner, så är det kanske istället den här nivån vi ska bevaka för ett utbrott. 351 och 30-40 där någonstans. Är det så att den punkteras så punkteras ju även 50 dagars medelvärde och kommer att dra med sig det kortare sentimentet neråt då. Och då ska vi bevaka den här stigande stödlinjen då. Är det så att den också punkteras och sen därefter 304 kronor, ja då är det, ger det ju signaler, det är för sig 20% ner dit, men ändå. Vi får redan här signaler om nedgång mot den här nivån. Och här kan vi kanske skala ut en del av eventuellt korta positioner och vara beredd på att det kan ta emot här, så man kanske skalar ut ytterligare en del. Men det kan, om den här nivån punkteras, ge signal om ett ännu större fall då. Men de här nivåerna, den får uppgång och då ska man ta en betydligt mindre position än normalt eftersom den fallande trenden är klart negativ. Skulle vi punktera den här nivån eller få signal om nedgång. Och det kan bli bra rörelse för att en lång konsolidering även om vi hade ett litet ryck upp här. Så aktien är definitivt väl värd att bevaka. Det kan betala sig bra att titta på den. Det var allt jag hade för nu. Nu måste jag förbereda mig. Ni får ha en jättebra dag.